Advokaten Ekrem, kungen, blev tillsammans med kollegan Amir Prinsen utesluten ur advokatsamfundet sommaren 2021 efter att ha avslöjats med att ha hjälpt Vårbynätverket i krypterade chattar. De kommunicerade via Encrochat under aliasen Kungen och Prinsen och anklagades för att ha fört vidare känsliga uppgifter från hemliga polisutredningar till Vårbynätverket. Kungen åtalas för att vara inblandad i mordplaner gällande några av Stockholms mest omtalade och fruktade gatugäng. Advokaten Kungen åtalas nu också bland annat för skyddande av brottsling, grovt brott, då kungen har bland annat i Handen i Haninge kommun söder om Stockholm i början av april 2020 i samband med att han var förordnad som offentlig försvarare för Super Mario, den utpekade ledaren för Dalen-nätverket samt hjärnan bakom Einar-kidnappningen. Super Mario var vid detta tillfälle frihetsberövad med restriktioner. Genom att använda Encro-telefonen ska kungen till andra personer lämnat information om utredningen och om Super Marios inställning samt gett instruktioner om vilka uppgifter som målsäganden och vittnen ska lämna i polisförhör. Advokatens åtgärder medförde, eller i vart fall bidrog till, att förundersökningen mot Super Mario lades ner enligt åtal. Utöver det åtalas kungen även för förberedelse till mord eller medhjälp till förberedelse till mord, alternativt stämpling till mord eller medhjälp till stämpling till mord. Kungen har vid okänd tidpunkt och på okänd plats tillsammans och i samråd med andra personer beslutat att en person med smeknamnet Masken ska dödas. Kungen har under hösten 2019 på okänd plats i Sverige förmedlat information om att en person vill komma åt Masken. Att det är löst samt förmedlat information om att det är en present och som tack ska masken lösas och att det ska vara klart tills han är ute. Kungen har vidare den 10 april 2020 på okänd plats i Sverige informerat annan person om att masken ska dödas och att pengar ska samlas in. Kungen har gett instruktion om att en viss person ska kontaktas för att samla in pengarna. Insamlingen av pengarna har slutförts, eller i alla fall påbörjats. Kungen har därefter under tiden i vart fall fram till den 19 april 2020 på okänd plats i Sverige kontinuerligt uppdaterat sig om hur insamlingen av pengar går samt mottagit och fört vidare information om insamlingen av pengar. Kungen har under alla omständigheter genom tidigare nämnda åtgärder medverkat i att söka anstifta någon annan att utföra mordet på Masken enligt åtalet. Det här är bakgrunden till den misstänkta mordkonspirationen enligt polisens uppgifter. I mars 2017 mördades Merhavi från gänget Lejonen i Hässelby och hans vän Jonte sittades i en bil i Kista. Lanko som satt i baksätet dömdes för dubbelmordet och placerades efter mordet på Kumlafängelset högsäkerhetsavdelning Fenix. I juni 2018 sköts dubbelmördaren Lankos bror och utpekade ledaren för HSL eller Headshot-ligan Chad ihjäl i sin bil utanför Ica Maxi i Barkarby. Under det kommande året greps flera ledare i de kriminella nätverken Dödspatrullen och Headshot-ligan och 2 av dem Fenix placerades på Kumla tillsammans med bland andra dubbelmördaren. AB och Dödspatrullen har sedan tidigare också nära band till hans mördade bror. Fenix-placeringarna av ledarna innebar att de skulle avtjäna straff under högsta säkerhetsklass för att förhindra rymningsförsök och deras kontakter med omvärlden har begränsats för att de inte ska kunna fortsätta begå brott. Reglerna för besök och telefonsamtal är mycket restriktiva på Fenix. Advokater med uppdrag för Fenix-fångar har dock undantag från de hårda reglerna. Det så kallade enrumsprivilegiet ger advokater möjlighet att ha samtal i förtroende med sina klienter och det gäller även på Fenix-avdelningar. Advokaten Kungen har representerat en från Dödspatrullen och är nu misstänkt för att ha varit delaktig i en mordkonspiration som involverat dubbelmördaren och de 2 ledarna för Dödspatrullen och Headshot-ligan. Masken som skulle ha mördats ska ha varit misstänkt inblandad i dubbelmördarens bror Chads mord.
Det utpekade offret, måltavlan, masken, dömdes ett tag efter mordet på dubbelmördarens bror till fängelse för vapenbrott och även han placerades på Kumlafängelsets Fenixavdelning på grund av sina kopplingar till kriminella nätverk. Enligt vittnesmål i polisutredningen varnades kriminalvården för att det skulle smälla när det utpekade offret skulle placeras tillsammans med en annan känd gängledare på Fenix. Detta skulle ske efter att kungen fixat betalningen enligt vittnet. I bevisningen mot kungen finns också utdrag från Encrochat där åklagaren menar att han har kommunicerat om mordplanerna med flera kända kriminella utanför fängelsemurarna. Slutligen, både kungen och prinsen står tillsammans åtalade för skyddande av brottsling grovt brott samt medhjälp till synnerligen grovt narkotikabrott. Prinsen och kungen har gemensamt och i samförstånd under april 2020 från okänd plats via Encrotelefonen, Literal Beetle och vid fysiskt möte förmedlat sekretessbelagda uppgifter från förhör avseende mord och mordförsök den 18 januari 2020 i Huddinge kommun. Informationen har förmedlats till ledande personer i ett kriminellt nätverk, vilket kan misstänkas för inblandning i gärningarna. Prinsen har i egenskap av offentlig försvarare i mål avseende grovt narkotikabrott vid häktesförhandling vid Södertörns tingsrätt den 22 april 2020 fått vetskap om hemliga tvångsmedel i form av hemlig kameraövervakning och hemlig telefonavlyssning används mot hans klient. Prinsen har därefter på okänd plats i Sverige den 29 april 2020 genom chatt med Encrotelefonen Literal Beetle förmedlat hur de hemliga tvångsmedlen har använts av polis till Shiab Lamouri som är bossen över Vårbynätverket, som samma dag vidarebefordrade informationen till Shiabs bror som också ingår i nätverket. Prinsen, som har varit medveten om, eller i vart fall haft anledning att misstänka att dessa personer var involverade i narkotikahantering i södra Stockholm, varnade dem för att det kan finnas kameror uppsatta. Han uppmanade dem även att vara försiktiga och kontrollera alla utrymmen om polisen lagt någon kamera samt uppmanade dem att maskera sig. Shiab Lamouri och hans bror har den 18 februari 2022 dömts av Svea hovrätt för synnerligen grovt narkotikabrott respektive grovt narkotikabrott. Narkotikabrotten handlade om 6,7 kilo kokain, 20 kilo amfetamin och 2,4 kilo cannabis. Prinsen har genom råd främjat Shiab Lamouris och hans brors narkotikabrott och stärkt dem i deras uppsåt. Kungen har genom att tillhandahålla den krypterade Encrotelefonen Literal Beetle tillsammans och i samförstånd med prinsen främjat Shiab Lamouris och hans brors narkotikabrott och stärkt dem i deras uppsåt enligt åtalet. Hur går era tankar kring fallet om advokaterna, kungen och prinsen?